Och hur kände du spontant när du hörde att Anna skulle komma tillbaka, Maria? Men det enda jag tänkte på det är att fan, nu måste jag gå ner i vikt. Vem i Sverige skulle vilja se mig och Gunilla nakna? Alla. Det är nog ganska många, det skulle jag säga. Jag skulle aldrig bli fotograferad naken. Vad farligt att ha sex alltså. Oj. Det har väl varit trevligt trots allt. Det har varit otroligt otrevligt här. Svenska Hollywoodfruar, den stora återträffen, tisdag 21.00 på TV3 via Free och via Play.